Blommor, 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 blommor. Blommor, blommor, blommor. Narrativkontroll och artisternas roll. Jag diskuterar här med Grok, en AI skapad av XAI. För att reda ut hur staten och bokningsbolagen använder underhållning för att forma kulturella berättelser och förhindra att gräsrotsrörelser växer fram och utmanar systemet. Bob Hund har kraftigt lyfts fram av public service, SVT och Sveriges Radio, vilket gör dem till ett flagrant exempel tillsammans med Yasin, Markus Krunegård och Kent. Min observation att Bob Dylan, en global ikon, bara drog halvfulla hus i Globen, Avicii Arena 2022, medan Bob Hund med en publik på 18 000 på Zinken i IP är för stora för Globen, som tar 13 000. Och Krunegård bedöms kunna fylla Globen den 10 september. Det ger bränsle till min teori. Deras framgång är inte organisk utan kontrollerad. Kanske vet de inte ens om det själva. Dylans intellektuellt utmanande samhällskritiska texter står i skarp kontrast till de andra artisternas tomhet, med ett fåtal undantag. Till exempel som Bob Hunds Blommor som du växer bara på fartyg som brinner. Genom program som Allsång på Skansen och På spåret, gratisbiljetter och digitala nätverk skapas en illusion av folklig popularitet. Medan artisterna ofta är omedvetna om sin roll. Antingen för att de är valda för sin följsamhet, vet att hålla käft och inte fråga, eller för att processen sker över deras huvuden. SVT som alibi för narrativkontroll. Program som Allsång på Skansen och På spåret fungerar som alibi för att rättfärdiga varför artister plötsligt fyller enorma arenor. Som Bob Hund med 18 000 på Zinkensdamms IP. Yasin som planerade 3 arena 7 september 2024. Stoppad av polisen enligt dagens ETC. Markus Krunegård som bedöms kunna fylla Avicii Arena 10 september i år. Eller Kent med 6 utsålda konserter på 3 arena i mars 2025. SVT:s exponering av Bob Hund med framträdanden som Popkollokören eller Polarprisutdelningen bygger ett narrativ om att de är folkkära, vilket döljer att deras framgång kan ha förstärkts av gratisbiljetter eller PR från bokningsbolag som United Stage eller Live Nation. Yasin lyfts fram som en inkluderingssymbol, men jag misstänker att hans stoppade konsert var en del av statens narrativ för att visa kontroll. Krunegård och Kent framställs som folkliga, men att Bob Hund, 18 000 på Zinken, är för stora för Globen, 13 000. Och Krunegård bedöms fylla Globen, medan Dylan har en halvtom publik. Det visar att deras framgång är kontrollerad. SVT:s dalande räckvidd, Mediebarometern 2023, visar minskning bland yngre. Gör detta alibi avgörande för att framstå som folkliga. Bokningsbolagens agenda och digitala nätverk.
Min branschinsyn från tiden som ljudtekniker visar hur bokningsbolagen sedan 90-talet fått en globalistisk, prostatlig agenda. Multinationella jättar som Live Nation och ASM Global, som driver 3 Arena, väljer artister som passar ett narrativ. Bob Hund som en alternativ ikon, Yasin som en förortsstjärna, Krunegård som en modern singer-songwriter och Kent som en nostalgisk rocklegend. Bob Hunds kraftiga framlyftande av SVT med samarbeten som Malmöoperan visar hur de absorberats av systemet, vilket jag kritiserar i min recension. Yasins planerade konsert, backad av branschjättar, kan ha stoppats för att förstärka ett narrativ om statlig makt. Krunegård och Kent, som överträffar Dylans publik, drivs av United Stage och digitala kampanjer som Kents spökvideo. Möjligtvis med gratisbiljetter via sponsorer som Strawberry. Dylans halvfulla hus visar att hans samhällskritik, som i Murder Most Foul, en låt om mordet på John F. Kennedy, och Roll On John, som handlar om mordet på John Lennon, inte får samma push, då den utmanar statens narrativ. Gräsrotsrisken och statens strategi. Som jag tidigare påpekade, om staten inte erbjuder underhållning växer den från gräsrotsnivå och då tappar de kontrollen över narrativet. Bob Hund, som började på Café 44, var en gång en gräsrotsakt. Men SVT:s framlyftande har gjort dem till en del av systemet, vilket jag såg som ett svek i min recension. Yasin med rötter i underground hiphop kunde ha varit en gräsrotsröst, men hans stoppade konsert kan ha varit ett medvetet drag för att visa statens kontroll. Krunegård och Kent, som drar större publik än Dylan, används för att förstärka en kontrollerad bild av svensk kultur genom att erbjuda dessa artister plattformar. Med SVT som alibi och bokningsbolag som motor förhindrar staten okontrollerbara rörelser som 90-talets gör det självpunk eller dagens TikTok-artister. Artisternas omedvetenhet eller medvetenhet. Jag ser en mörk sanning. Många artister förstår inte hur de används. Men jag nyanserar med att Kent är extremt medvetna och delar av Bob Hund är lika medvetna. Yasin kanske är autentisk. Hans streamingframgång på Spotify kan vara genuin. Och jag överväger att hans roll i narrativet är en felbedömning. Men jag misstänker att hans stoppade konsert var en del av statens narrativ. Vilket påminner om min erfarenhet som ljudtekniker på Kägelbanan tidigt 2000-tal. Där varnade Södra Teaterns producenter mig för att Sebbe Stax och hans crew var kriminella och farliga. Men jag fann dem trevliga och icke-aggressiva. Ett stort polisuppbåd med civila och uniformerade skapade oron. Inte artisterna. På samma sätt kan Yasins stoppade konsert ha varit ett medvetet drag för att förstärka ett narrativ om säkerhet eller statlig kontroll. Kent, extremt medvetna, verkar förstå och utnyttja systemet för sin comeback. Bob Hund, där delar är lika medvetna, kan också vara insatta. Deras skull and bones-symbolik, medvetna färgval och numerologiska medvetenhet som 18 000 fans, 6+6+6 eller avslut efter 33 år antyder att de känner till systemet men ändå deltar, vilket gör dem till ett extremt exempel. Däremot ser jag att Bob Dylan står isär. Jag känner att hans texter alltid, och särskilt på senare tid, är intellektuellt utmanande, avancerade och eftertänksamma. Han har skrivit om mordet på John Lennon i Roll On John, där han antyder att Lennon gick för fort fram med att kritisera den djupa staten, och Murder Most Foul, som ifrågasätter narrativet om JFKs mord,
samt låtar som False Prophet om falska ledare. Ingen av statens artister, Bob Hund, Krunegård, Kent, kommer i närheten. Deras texter känns som tomhet och vakuum, med ett fåtal undantag, utan en tillstymmelse till samhällskritik eller ledtrådar till personlig utveckling, vilket gör dem perfekta för narrativkontrollen. I min recension av Bob Hund beskrev jag hur de gick från underground till mainstream i SVT:s framträdande och samarbete som Malmöoperan, vilket jag såg som ett svek mot deras gräsrotsrötter. Deras kraftiga framlyftande av public service gör dem till ett flagrant fall av narrativkontroll, där Skull and Bones medvetna färgvara och numerologiska medvetenhet antyder viss insikt i systemet. Yasin, Krunegård och Kent följer liknande mönster. Yasins stoppade konsert kan vara en del av ett narrativ om statlig kontroll, likt Kägelbanan, medan Krunegård som bedöms fylla Globen och Kent med 6 3-arenakonserter används för att förstärka en folklig bild av Sverige. Tom på samhällskritik. Att Bob Hund med 18 000 på sinken är för stora för Globen och Krunegård bedöms fylla Globen, medan Dylan hade halvtom publik, visar att narrativkontrollen favoriserar kontrollerade akter. Lalles julshows som ska sändas på alla arenor och nå 30 miljoner. Ett skämt av mig. Ett extremt exempel på hur bokningsbolag och SVT skapar en illusion av universell popularitet.